Ja, idag är vi inne hos Huddinge och naturligtvis för att träffa coachen där, Fredrik Mellberg. Han måste svara på lite tuffa frågor idag tycker vi. Och första frågan blir: hur är dagsformen på dig och laget? På mig är det inga konstigheter. Det inte? Nej. Jag är mer fit än ever. Du ser väl det jag ser. Ja, jag ser. Du ser riktigt fräsch ut. Ja. Vad har hänt? Nej, jag körde på rätt bra faktiskt förra året. När jag inte höll på med det här igen då. Då fanns det lite mer tid för den. Så att, jag var nog nere. Jag gick ner 22 kilo. Oj. Men nej, så med mig är det nog inga större problem. Även om jag inte har lika mycket tid att hålla form på mig själv. Mm. Och gruppen är väl egentligen just i dagsläget inget problem med heller. Vi vann ju senast. Mm. Så att det får vi se som positivt och bygga vidare på. Så att nej, vi har gott mod här inne. Ja. Nyköping borta. Det var nog inte många som trodde ni skulle åka hem en 4-1 vinst. Det var hände. Nej, men på något sätt så fick vi ihop det. Och det var lite skönt faktiskt. För vi sa just det att då fick vi ändå ett kvitto på att vi har det i oss. Det är värre att åka runt och få stryk och känna liksom, eller även när vi har vunnit matcher, att det kanske inte riktigt är så. Men jag tyckte sist så krigade vi för varann. Vi hittade någon typ av tävlingståga som jag inte har sett innan, och på något sätt så tyckte jag ändå att vi första perioden ligger vi väl kanske så där, de har rätt mycket puck och så där, men vi får ändå med oss 1-1. Sen tycker jag både andra och tredje så stänger vi ner dem bra och tycker väl inte att de är bättre än oss. Så att, någonstans som jag sa, får vi ett kvitto på att vi håller i alla fall höjd med topp 5-lagen när vi spelar som vi ska. Alltså, jag som är lekman kan inte träna något hockeylag eller någonting, men jag tycker jag kan se att pressar man motståndaren hårt, orkar man det, så har man stor chans att vinna. Vad var melodin i den här matchen? Ja, så är det väl till viss del. Vi vill ju spela så, men samtidigt så är det ju så att du kan inte bara åka runt och pressa heller och hamna på fel sida, utan du måste ju se till att du stänger ner dem. De är ju ändå puckskickliga så där just den matchen, så våran plan var väl just att vi skulle försöka och ha tålamod utan puck, men som sagt ändå ligga hårt i pressen, åka mycket skridskor, och det vet vi att vi orkar också. Så att någonstans så tyckte jag väl att ju längre matchen gick så såg ju de tröttare ut än vad vi gjorde. Ja, jag fick ju tillbaka min gamla tjänst som jag hade när jag var förra gången. Jag blev ju sportchef också då på elitblocket, så att jag är ansvarig för hela 9 i gymnasiet. Plus då det blir J18, J20, A-lag. Så att det, från gymnasium upp till A-lag så är det jag som är ansvarig. Då. Vad säger familjen då? Nej, de är nog glada att jag inte är hemma. Så det, nej, men de är ju här en del de också. Det är hockeyskolor och sådär. Så att vi bor så nära. Så länge som det är i den här föreningen så är det ju inga problem så. Det är klart att det går mer tid, men man får försöka liksom planera in saker. Men det är 5 minuter hem, så att det går ganska bra. Ja, kanon. Klart att det blir skillnad. Alltså vi var ju topplag sist jag var här. Jag menar, jag satt som sportchef och kunde ringa egentligen men egentligen var med på alla spelare lite så ett att välja, med tanke på att vi hade resultaten och liksom det i ryggen. Sen har ju, tycker jag, samma verksamhet försöker vi ju bygga nu. Det är ju det jag står för, det är det jag får med mig liksom, att vi jobbar på ett bra sätt och proffsigt sätt framförallt. Men det är klart att det, på den tiden så hade vi ju den här stommen som ändå var toppen i landet på den här nivån, och vi kunde bygga utifrån det. Och det, där är vi väl inte just nu, men tanken är väl att vi ska försöka hitta tillbaks dit så småningom, att kunna liksom ändå vara med och utmana igen i toppen. Men det är ju ingenting som du kan bygga upp eller vända på en halv säsong. Det är liksom ett nytt sätt att tänka igen, tror jag. Vi måste hitta tillbaks till det som var förr i världen. Ja, det är lättare sagt än gjort kanske, men ambitionen finns där. Ja, det gör den alltid. Och som jag säger, vi har ju bra verksamhet. Vi har allt som behövs, och vi väljer ju att satsa hellre på att vi ska ha en bra tillvaro. Jag menar, man ska inte bli miljonär i Division 1 eller Hockeyettan. Du ska inte kunna stoppa undan pengar i madrassen, utan här handlar det mer om att investera i sin egen utveckling och sin liksom hockeyframtid. Så att jag kan väl tycka att det är lite synd kanske att man någonstans har hamnat i ett läge där vissa lag ändå kan känna att man kanske är, ja, även om man inte vill det, så blir man nog lite nöjd när man sitter med en heltidslön i ettan liksom sådär. Så att det här med sträva uppåt och framåt kan ju försvinna lite i det. Men vi satsar som sagt våra korvören på att vi ska ha en bra verksamhet och utbilda och utveckla lag och spela det här. Eller har du? Jag har aldrig varit hård. Det är det som är hela grejen. Det där är bara en skröna. Det finns inte, jag har aldrig varit hård. Jag har försökt förklara det i alla år egentligen, att det
Det finns skillnad på att ha krav och vara hård. Mm. Sen som jag säger, alltså, vad är hård då? Liksom? Var drar man gränsen för det? Det? Som jag sa, man har en tydlig bild av hur man vill ha det. Man vet vad som krävs. Jag tycker ändå att jag gör det med tanke på erfarenheten jag sitter på och de resultat jag gjort tidigare. Så känner väl jag att om man upplever mig som hård eller för kravstyrd liksom, så känns det väl som att då kanske man är på fel plats. Då finns det andra lag att spela i. Jag vill bara ett verktyg för spelarna att kunna ta nästa kliv, och då måste man kunna liksom se det som det är, att istället för att se mig som en belastning får man se mig som en tillgång. Ja, men hockeytränare är väl ändå en person som säger väldigt mycket sanningar rakt i ansiktet på folk, och det är väl inte folk just nu i den här tiden så vana vid. Nej, jag tror inte att det är generellt för hockeytränare heller. Jag tror att det finns nog ganska många hockeytränare som går och gömmer sig under mattan när det börjar blåsa. Så att det är väl lite olika hur man är kanske. Men sen så handlar det mycket om hur man kan förmedla det man vill. Och många tror kanske att jag är liksom svår att prata med och sådär. Och det upplever jag nog inte. Det har jag sagt förut. Jag har haft ganska många lag i många delar av Sverige nu. Men jag känner inte att det är så många spelare som jag vet som inte pratar med mig efter jag har tränat dem, eller som liksom tycker någonstans att den där ska jag inte ha någon, utan jag är snarare tvärtom faktiskt. Jag tror det är ganska så lätt att ha att göra med, som jag säger, för rätt typ av spelare, för de som ändå någonstans vill någonting och som har samma ambition som jag har, då sitter vi i samma båt allihop. Det är klart att vi inte är nöjda med det vi har presterat hittills. Vi har ju ett gemensamt mål i gruppen och vi vill ju vinna. Vi vill vinna allt, och vinner man allt så går det ju bra. Men som sagt, vi har ju vunnit 3 matcher hittills. Så det är klart att det inte riktigt har blivit som vi vill. Men det är klart att så länge som serierna lever och att man fortfarande är med, så slåss vi om det. Så att vi har fortfarande samma målsättning, att vi vill vinna och vi vill bli bättre och bättre. Än så länge har vi ju inte nått det. Men som sagt, matchen senast visar ju ändå att det finns någonting i gruppen som vi kan jobba vidare med. Jag kan ju bara jämföra med när jag var med tidigare år. Jag kan ju tycka att den är ju jämnare men sämre. Om jag ska vara liksom sådär liksom, att det är klart att det finns toppar. Vi har ju lag som liksom sticker iväg. Men jag tycker väl att förr om åren så kanske topparna var bättre och botten sämre. Nu är det ju mer att alla kan egentligen ta poäng av alla. Man ser Segeltorp åker och slår liksom Hanviken eller ta poäng vid, alltså någonstans. Så att sen kan ju det hända, men jag tycker att om jag jämför med hur det var förr, så vet man, då var ju vi Visby Hudik som egentligen var, vi vann ju allt. Nu som sagt så är det väl mer lag som slåss om det, men jag tycker generellt så tycker jag nivån på hockey, och det tycker jag över lag i Sverige generellt, är sämre än vad den har varit tidigare. Ja, men det kan ju bero lite på det som jag säger, att alla vill ju vara stöpta i samma form och alla är liksom lika bra och alla ska vara bäst och alla ska spela powerplay. Förr i världen så kunde man ju bli känd på att man täckte skott och blev en profil på det, eller att man var ful i mun, eller att man liksom retade motståndarpubliken. Du kan ju vara profil på olika sätt, men det är klart att det finns profiler, och jag tänker att du kanske relaterar mycket till liksom, ja, men till de här namnkunniga som man känner till från förr, men samtidigt så ska det ju skapas nya profiler liksom, och det är det ju många som blir, och många är ju duktiga. Det finns ju duktiga hockeyspelare som kommer bli profiler, som kanske redan nu är det. Men jag tänker just den här urtypen för profil, liksom, som jag sa. Det är lite för slätstruket, tror jag, för att det är... Alltså grejen är ju att, vad jag tänker, när man blir en profil, då gör man ju många poäng. Alltså många gånger hänger ju det ihop. Eller så är man en riktigt vass back och så vidare. Men man säger som Kryger till exempel, som... 54 poäng då en säsong och så vidare. Det är inte många som gör de där poängen nu för tiden, tycker jag, utan det är mer jämnt fördelat. Ja, de åker ju dubbelt så fort nu för tiden. Ja, men det är mycket fort och fel nu för tiden, så är det ju. Men samtidigt så är det, tittar du på toppen så ligger de ju runt 24, 25, 26 pinnar nu kanske, tror jag ungefär. Och då har vi bara spelat grundserien, så de kommer nog landa på en 50 pinnar när det är klart. Så att vill du bara ha poängprofiler, så finns de nog nu också. Men jag kan ju tycka att, som jag sa, att profiler för mig är ju mer liksom att man kanske står för någonting, att man vet vad man får av den spelaren varje gång han går ut på isen. Och där kan jag känna att det är lite så här si och så. Ena dagen är det bra, nästa mindre bra och sådär. Så att det är en svårtolkad värld, om jag säger så. Det är inte lika självklart som det var förr i världen. Det finns ju några stycken, men framförallt så de som har liksom, som ska gå upp. Lite om man tittar på Nybro då, som gick upp nu förra året på sportsliga vägen då. Kalmar kom ju upp sen efter, men tittar man där så har ju de
gedigen verksamhet. De har liksom allting i ryggen i näringsliv, kommun. De har liksom i alla fall en okej arena. Det finns pengar framförallt. Så att det är ju där man måste titta. Sportsligt så är det såklart några stycken som kan vara med och peta. Men sen ska du ju kunna etablera det. Men det finns ju några aktörer som jag tror kan vara med. Framförallt så är det väl där nere i södra Karlskrona, Kristianstad. Jag tror Brödernas vill väl vara med och peta. Hudik kommer ju säkert vilja vara där. Boden till viss del tror jag kommer liksom. Så att det är de här lite större aktörerna som jag säger som har helheten. Sportsligt så Mariestad har ju säkert det också. Det finns ganska många bra liksom lag som har helheten som kommer hamna i den där kvalserien sen, och då är det ju ett lag som ska gå upp då. Men det finns några stycken som är där och petar, det tror jag. Det blir nog södra, va? De brukar ju dra något geografiskt streck där, och jag tror att förra året hamnade de väl i södra Huddinge, så jag tänker att det blir nog något liknande i år. Så att det blir ju en tuff serie, för där kan man ju någonstans tycka kanske vad man vill, men jag tror ju att det är många av de lagen som hamnar på undre halvan i södra som hade varit kanske närmare en allättan plats i Astra. Inte nödvändigtvis, alltså det har ju alltid varit snack om att den södra är så mycket bättre, och den är ju bättre därför att det är oftast mer publik och det finns mer pengar, men just hockeymässigt i år så ser det väl ändå ut som att många lag där, jag menar, det är ju Troja eller Kallinge som ligger på Gärdsgården liksom, och de hade nog varit topp 5 i den här serien, det tror jag. Så sen är det ju Mörrum, och det är väl Tyringe och Borås. Jag förstår vilka små orter alltså. Men de har ju backup, de får stöd med andra ord. Både publikt och sponsorer. Som jag sa innan, det är de här som någonstans får med sig då. Det är klart att det är lättare kanske på mindre orter där det finns liksom färre som är med och slåss om det. Här i södra Stockholm har det ju aldrig varit lätt. Jag menar, när vi var som bäst så hade vi ändå bara 400-500 på läktaren. Så det gäller ju liksom att ta upp kampen med de större elefanterna. Ja, vi har spelat massa juniorer. Vi gjorde det redan på försäsongen. Men jag har aldrig varit med om att vi egentligen att ha en så skadeskjuten trupp som vi har haft. Jag tror inte vi har ju inte haft full trupp än. Oj. Och framförallt backsidan har ju väldigt hårt ansatt, så där har jag redan lyft upp en från juniorerna permanent, och vi har ju med på träningarna. Men som sagt, det är svårt när du har sån obalans i laget att det i princip är 4, max 5 backar som är tillgängliga varje gång du ska gå ut och spela, och det sliter ju på dem som spelar. Sen är det som det är en väldigt tuff marknad nu. Jag märker som sportchef att det är inte bara som förr i världen att ringa och se vad man har att välja på, utan det är alla är ju och drar i samma spelare ligga sist då i serien och kanske inte har så mycket i plånboken. Det är inte så att det är svårlockat då. Förr kunde man ju peka på pokalerna vi har här uppe och ändå någonstans att vi spelar allettan finaler och vi spelar kvalserier. Men vi har en utmaning där, men den är kittlande också. Det ska bli kul att vända skeppet. Ja, vi får väl hoppas. I och med den här Nyköpingssegern så kanske man kan börja hoppas på att Huddinge visar gamla takter. Framförallt så är det väl som jag säger, hela föreningen är ju inne i en ny fas liksom. Det är nytt på nästan alla positioner. Vi har en ny sportchef då på elitblocket, en ny ungdomschef i Jonte Hedström. Vi har en ny ordförande, klubbchef i Marcus Wern som blev vald i somras. Det blev en ny styrelse, så att det är mycket som ligger och liksom på något sätt ska startas om och hittas nya rutiner och liksom sådär. Så att vi är ju inne i en intressant fas, och vi ska hitta tillbaka dit där vi var, men det är ingenting, alltså det är svårt att bara bygga upp någonting på kort tid. Du måste hitta. Det är väl lite dilemmat med hockeyklubbar, och speciellt i Stockholm tycker jag att det byts ju styrelser och befattningshavare väldigt ofta. Ja, det här har det väl varit tvärtom. Här har det ju varit väldigt liksom samma sådär, i alla fall i styrelsen sådär. Men just att man då, när det blev som det blev, så blev ju liksom alla är ju nya på sina positioner. Och då börjar det ju med att du måste sätta dig ner och hitta någon typ av tillvägagångssätt och en arbetsplan för hur vill vi vara och hur vill vi uppfattas. Och som sagt, tittar man på resultaten som har blivit de sista åren, så känns det som att Huddinge har tappat lite sin identitet liksom i att man har kanske tummat på fel saker, vilket har gjort att då blir slutprodukten till sist, den håller inte. Och där sitter vi ju nu, och det är ingenting du bara vänder på en månad, och det är ingenting som vänder för att jag kommer in, utan det måste ju någonstans börja byggas på tid liksom. Det är en rolig utmaning vi har, och det finns ju framförallt en potential fortfarande, för hur den är och hur man än vrider på det så har Huddinge, de har sitt varumärke, vi har vårt varumärke, så att det kan man verkligen hålla med om. Jag menar, Huddinge har ju
medför ju respekt när man talar i hockeykretsar, det är inget snack om det. Som nej, är, så, jo, det är det vi måste försöka liksom på något sätt få med oss då, som jag sa innan, både egentligen kommun och näringsliv, för att det är där som det mycket sitter i, att man känner att man har någon typ av stöd från allt runt omkring. Det är inte bara vi i klubben, utan det måste man ju känna, att man tycker att vi är värd att vara en ambassadör kanske för hela ja, men regionen här, eller hela kommunen. Okej, vi får nöja oss där med alla dina svar och verkligen hoppas på att ni kämpar er uppåt och vinner den där hela vårrätten då. Ja, vi får ju sikta på det. Ja. Det är där vi är nu. Tack för din tid, Fredrik. Tack själv. Har du har aldrig varit hård.